Akta Mason, Kobe. Åh, men vad fan! Varför ligger du frag in i kitchen när jag står in i kitchen? Är det A eller B? Kan jag få svar på min fråga? Vi vet inte B. Ja. Oh. Akta på A. Nu kommer de. Jag tyckte jag hörde dem släppa ner på trappan. Ja, jag lägger flash. Djup. Nope. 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 Oj. Nope. Men skojar med mig? Nope. Nope. Hur fan träffar inte jag han? Men vad fan, nu kan jag inte komma upp där. Så. Wow. Vi har två frallor på B. Eller åh, toalett! Göm dig! Han håller! Ja, det gör vi. Tobbe, du är ute kort. Oj, det är en till som kommer där jag var. Ja, jag såg det. Åh! Nej! Men du såg inte det där, va? Två till. Gå med. Nej, det är min man of weed, ju. Kan få den, brorsan? Fan, vad kan det? Min man of weed. Håll till det heger, jag flamar sönder på er, men när han snackar med er så... Vad fan är Carl? Det är ju för fan du som är Carl. Snacka inte om dig själv nu, för fan, bror. Ja, oh, det är fan min man och weed. Weeb. Ja. Förlåt. No. Sopa. Time in me! Oh, jävla close. Det är till Lucas. Ändå! Jag tog 99! Oj, tinnitus. Hur käften måste du dryg hela tiden med mig, fitta. Cringe Lucas. Lucas, seriöst, mina safarier, de är snyggare än din kniv. Okej. Du är pinsam, jävla fittora. Nej, kör bara. Gå på pix, ba. Typ alla stabbade. Det är bara kniv. Men vad gjorde du på min pistol? Ja. Men du har ju pistol! Hyfsat lag möter vi, hyfsat lag har vi. Train! Det var det sista jag ville spela just nu. Nice. En av två med det är alla. Jag är dinkad så fort. Elektrikan. En bara, Ivy. Tror jag. Sista Ivy. Sista grön. Ingen. Nope. Linus. Nope. Käften, ba. Han är nog låg nu.
Ja, oh, sorry, jag bara... Oh, jävlar! Seriöst? Eller du fuskar 100%. Håll käften på dig och spela för fan. 7-14. Hörru Mattsson. Så nu går vi B. Han låter som Moose. Nu kör vi B. Det är fan inte med mig. Han låter som Robin Moose. Årets comeback nu boys, let's go! Siktet på huvudet och sen skjuter ni. Håll käften och spela nu för fan. Då fan sant, det låter som han. Det låter exakt som Moose. Jag kommer dö och kom med mig. Död höga. Jaha, han var ju så jävla svårt att döda han.